Det var inte helt seriöst. Min drömframtid, ja, alltså, jag tänker mig ju ett hållbart samhälle där mina barn har samma möjligheter som jag att få leva sitt liv. Få de resurser de behöver. Alltså, de offentliga inköpen är ju väldigt stora, de påverkar ju allting som vi gör. Som Kungsbacka, vi upphandlar ändå för 3 miljarder varje år. Och ska man jobba med hållbarhetsfrågan så måste man använda den strategiska superkraften som ändå finns i inköpet. Att ja, men det man köper in blir rätt från början så att man inte plötsligt står med kanske olämplig utrustning eller dåliga kemikalier eller någonting som man i ett senare skede får fasa ut. Det är dels sen 2016 så har vi minskat matens klimatpåverkan med en tredjedel per kilo inköpt livsmedel. Och det är ju naturligtvis en massa olika saker som har lett till det. Dels är det hållbarhetskrav i våra upphandlingar, en jäkligt tuff uppföljning där vi ligger, skulle nog våga säga, bland de massaste i Sverige på att verkligen se till att vi får det vi har kravställt. Men också ett jättenära samarbete med Måltid som sitter med menyplaneringar. Och vi har gått hela vägen ut till kökspersonalen för att de också ska både förstå vad det är vi vill uppnå och vara goda ambassadörer. Om man räknar om det till koldioxidekvivalenter, den här tredjedelen, där vi har gått från 2,7 kilo koldioxid per kilo livsmedel vi köpte in, sett ur livscykelperspektiv, ner till, ja, vi ligger under 1,8 idag. Så är det alltså motsvarande 1500 ton koldioxid om året som vi så att säga sparar bara på våra livsmedel. Upphandlare måste ha en grundläggande förståelse kring hållbarhet och utmaningarna. Men sen krävs det lite djupare kunskaper för att verkligen kunna sätta rätt krav. Förstå vad det är för krav man har satt och också se till att man får levererat det man har kravställt. Jag tänker att tjänstemännen har ju verkligen en nyckelroll i klimatomställningen. Som sagt, det spelar ingen roll vad vi har för vackra mål och styrdokument om det inte finns eldsjälar som jobbar med frågorna. Då kommer vi inte komma någonstans. Drömmen är ju att vi löser de problemen som vi har och att framtiden skulle se ljus ut. Så jag tror tjänstemännen är nyckeln.